Och säg hej. Jo, gör det. Bella, gör det. Jo. Jo. Men du får gå nu i alla fall. Ja, jag ser den sen. Thank you.
iPad. But I don't have a video camera at the moment. And I don't. So we have to open school iPad. Actually, I need to get one. Yo sí te me enseña. Bella? Bella? Por eso debo ser tal. Thank you.
du glömt att ta fram den?
Jag ska ta lamma, för den är lite väldigt dumma. Men det är lite otroligt. Och ja, det är lite där. Jag vet att det skulle gå så där snabbt, men det är inte det bästa vi tror. Men hoppas ni lider ändå. I love you so much. Hejdå!
are doing challenges, tags, random videos, beauty videos. Oj.